man känner sig stämplad. Jag tror media har en stor del till att Rosengård är så segregerat. För media tillåter inte dessa ungdomar få en annan identitet, utan de är redan stämplade från början till att vara si och så. Men ungdomars identiteter som går emot samhället måste inte vara dåliga. Många ungdomar ifrågasätter samhället på sätt som inte görs någon annanstans. Antirasistiska och jämställdhetsrörelser har till exempel direkt blommat i förortens betong. Låt mig va, jag tar det i kragen. Pallar inte med människor som blir slagen. 13 år gammal har varit om mycket. Rosen var det bäst, skiter i vad du tycker. Ifall du vill bata, kommer du inte vinna. Ibland känns det som att jag vill försvinna. Andas, slappna av, meditera. Du har all tid i världen, du ska bara sätta den och du är jätteduktig. Okej? Okay? Ut med rösten, höj rösten, du ska sprida alla dina tankar till hela världen. Jag tror att det är många som känner på det sättet, att man på sätt och vis söker efter sin identitet. Hiphopen var för mig ett forum där jag började träffa folk från Chile, från Bosnien, från Irak, från Egypten, från Sverige, alltså etnisk svenska. Och trots att vi kom från olika delar av världen så hade vi ett gemensamt språk, vilket var musiken och kulturen. Jag är lika nära till skilda världar med vilka färdar genom. Det som berikas med kulturen från Lopez och Svensson. Jag hjärtat lagen, jättesvagen, jag berör alla från yngre till äldre, Mohammed till Petter, men till kvinnor. Akademiker till arbetare, lägenheter till villor. Våra staden bygger för staden som delar staden som handgranater, man kan ha den. Annorlunda som man kan vakna, vaknar upp på gråbetong, ses på hans balkong. Posti sång, arabisk tv, men säg mig, är detta Sverige skicklig? Vad jag helt enkelt försöker göra är att få ungdomarna som då känner sig vilsna att se till att de hittar forumen där de känner att här har jag mer likheter med människor än olikheter. Han liknar Piff och Puff. Han säger alltid så. Han liknar Puff. Du är Piff och du är Puff. Jag säger det, ni borde äta Piff och Puff, ni två. Varför det? Dessa ungdomar får mindre fokus än andra ungdomar och då ger jag dem extra mycket fokus för att de ska få samma fokus som ungdomar som kommer från andra områden som inte är så kallade lika segregerade. Can you speak a little bit English with me, Dudu? How old are you? I'm 12. Where are you from? Iraq. Iraq? Is it a good country, Iraq? Yes. How long have you been living in Sweden? 11 years. 11 years? Nej, 12 years. Are you born in Sweden? Yes. Det är det som jag tror andra generationens invandrare kommer ha till sin fördel är att man kan så mycket språk redan. Man är så stark i att vara med människor från olika länder. I Rosengård, du kan se ungdomarna prata både, vissa araber kan lite somaliska, andra somalier kan lite arabiska, andra iranier kan lite spanska, vissa chilenare kan lite bosniska och så vidare. Vilket gör att dessa ungdomar har en fördel i att de är mer världsvana än kanske en människa som är uppväxt i det andra segregerade områden. Och där tror jag Rosengård kan bli en av de pionjärerna, de som tar första steget i den här internationella utvecklingen. Och ungdomarna tänker väldigt mycket på det sättet. Det som krävs, det är en dröm. Du måste börja med en dröm. Även om det låter patetiskt och folk kanske skrattar åt oss, så måste du ha en personlig dröm som tilltalar dig. Och det ska du följa stenhårt. Oavsett vad någon annan säger. Det tar kanske lite tid. De byggde inte rum över en natt. Liksom. Men på en 4-års tidsplan så kan du vara där. Och det kanske känns jobbigt. Men när du väl är där så kommer du säga att vad fan, tänk hur jag hade liksom då. Men nu är jag här. Liksom. Det är det. Och det kommer. Var sak har sin tid. Som de säger med Norrlands guld. Det är framtiden, kids och fader. Han är jättebra. Han är kompis här. Han vet. Jobbat alla och märkt åt folket.
Det är det vi behöver. That's that liksom. Det tror jag hjälper en hel del. Låt folket få säga sitt och ge dem jobb. Sitt inte där massa kostymklädda snubbar på flera miljoner och tjänar dessa pengar. Dela med er, så har vi inte det problemet. Tänk på det. Jag tror inte Sverige kämpar för så mycket att få den här kontakten mellan svenska och invandrare. Och jag tror man ska satsa på det verkligen. För där ligger hoppet. Thank you very much. You're welcome. Förbi sig termer integration, assimilation. Förbi sig termer du och jag, de och vi. Utan skapa en oss som blir en enhet över hela det nya Sverige. Att man ser ditt ursprung som en del av dig själv. Men det är inte det som bestämmer vem du är. Utan det är snarare vad jag presterar nu som är det viktiga. Jag önskar också att någon gång statsministern kan bli någon som heter Mohammed i förnamn. Det hade varit intressant. För Mohammed är ett vanligt svenskt namn. Och jag ser fram emot den dagen då det är så svenskt att till och med Mohammed kan bli statsminister. Eller Behram som jag heter. Eller vad du vill nu heta. Om du vill heta Lisa eller ifall du vill heta Sahar. Det har varit häftigt.